Jag tänkte göra en video med mina sämsta köp. Det är bara 4. Den här mascaran. The Color Workshop Mascara. Så ja. Den är rätt så dålig. Jag provar den. Den är askul. Testa att ta inte skruv. Sen jag fick klumpar där. Oj. Det gör jag så mycket klumpar. Det kan jag. Ja, det gör för klumpar. Och sen är mitt sämsta köp. Köpte på Kina Tricot. Det här köpte jag på The Penile Brush. Det skulle vara svart i det. Fast igen. Det går inte så att se något. Här står det köp. Och det köpte jag för 100 spänn. Vad är den här? Eyeliner. Ja. Det är inte jag kan prova det. Det är och sen hade jag också som jag köpte billigare som för 500 spänn. Sån här. Hon går sönder hur som helst. Det var av oss själv. Så det var alla mina köp. Jag säger det här. Köp gärna såna. Men ni får ju för mig. Jag tycker om det. Och jag tänkte göra en video med mina bästa köp också. Men hejdå!